What up och varmt välkomna till ännu ett avsnitt i att fortsätta prova saker. När jag och Emily var på Systembolaget så hittade hon någonting som hon faktiskt valde ut. Snabb grej, den här videon är inte sponsrad varken av Baileys, Systembolaget eller någon för all del, förutom Emily som köpte den här. Sen vill jag också påpeka, var försiktiga med hur mycket ni dricker och snälla, det är fortfarande, alkohol är fortfarande ett gift som ni trycker i er. Ha det i åtanke, drick i rimlig mängd, men drick det som är gott. Det är en iced coffee, shake and serve, chilled. Så vi har haft den i kylen nu ett bra tag. Jag gillar Baileys, jag gillar kaffe. Det här ska vara en latte, tydligen, med Baileys. Så jag hoppas verkligen att den här är god. Nu ska vi se. Färdigblandad kaffedryck med alkohol, mjölk och smak av Baileys. Förvaras svalt och torrt. Omskakas väl innan servering. Öppnad förpackning bör konsumeras omgående. Bästa. Vi skakar. Så de här är på 20 centiliter. Jag kommer faktiskt inte ihåg hur mycket de kostar. Vänta. Nu har vi den här. Baileys Iced Coffee Latte burk. 4%, 200 ml. 24,90, 1 krona pant. Så det är vad den kostar på systemet. Så som sagt, jag älskar kaffe, jag älskar Baileys. Jag älskar kall kaffe, jag älskar latte. Det borde faktiskt vara gott. Och sen finns det ju Baileys kaffe, alltså varmt. Typ som en Irish coffee, fast med varm kaffe och grädde. Så det här är väl typ samma sak, fast lite kallare. Och sen finns det Kaffe Karlsson. Jag hoppas att du sa prosit. Nu ska vi se hur den smakar. Den var faktiskt fett gott. Jag gillar den faktiskt. Alltså, om det finns en skala som vi, alltså, tänker att det här är äckligt. Det här är gott. Det var väldigt gott. Jag älskar, okej, om vi är lite seriösa, jag älskar hur krämig den är. Jag älskar att den har fortfarande den här Baileys-tonen samtidigt som den har liksom den här beska kaffetonen med sig hela vägen. Men det är inte bara besk och krämigt, utan den har en tydlig sötma också. Jag tycker faktiskt att den är helt perfekt balanserad. Om man själv inte orkar skaka ihop en drink, slänga ihop eller köpa med några såna här hem. Häll upp i ett glas, servera. Helst med en isbit. Fast så här funkar det också. Det är... Okej, hur är det de har gjort? Om vi går in på bartender-grejen. Om man inte har haft tid att springa förbi Systembolaget och köpa en sån här. Men man har tillgång till kaffe och Baileys hemma. Nu ser vi att man har det. Det är väldigt enkelt. Lite socker. Och så kör man kaffe och mjölk. Helst om ni kan köra espresso.
Men om ni inte kan köra espresso, kör lite starkare kaffe. Kör en, två fler skopor än vatten för att få kaffet att bli lite starkare. Det tar ni med alltså att så 4 centiliter Baileys, köra 10 centiliter mjölk och sen kör ni 3 centiliter socker och sen kör ni 5 centiliter kaffe. Eller lite mer beroende på hur, som sagt, hur stark kaffet är. Och skaka det ordentligt. Så borde man få ihop en perfekt sån här. Och en annan grej, nej, ni ska inte ha någon citron i. För citronmjölk gör så att det skär sig. Det kommer bara bli äckligt, det kommer bli klumpigt och det kommer inte bli gott. Om ni vill prova hur det skulle se ut, blanda Baileys och mjölk. Eller för all del, blanda Baileys och rött vin. Så får ni se hur det ser ut. Det var ett kort avsnitt. Se till att, om ni verkligen gillade den här videon, även om ni inte gjorde det, se till att ni likar och prenumererar. Det kostar inget. Vill ni se mer sånt här, prenumerera, kommentera, skriv till mig. Vad vill ni att jag ska göra? Vill ni se mer av Baileys? Skriv det. Vill ni se mer alkohol? Skriv det. Vill ni se mer mat? Skriv det. Vill ni se mer Emily? Skriv det. Keso? Skriv det. Mattias har ni inte fått träffa än, men skriv det ändå. Vad vill ni se? Vill ni se någonting? Det var fett gott.